Många göteborgare trodde kanske att det var över när de vaknade i morse, men icke. Vad de vaknade till var det totala sammanbrottet på alla fronter. De stora genomfartslederna var helt igenkorkade av alla långtradarna som hade fastnat där under natten. Var kommer du ifrån? Norge. Då är du van vid snö. Ja, inte så mycket på en gång. Så det är lite turligt nu. Hur länge har du suttit här nu? Det är 1:30 i natt. Skolor och dagis har haft stängt hela dagen och tusentals hushåll har saknat ström. Och snöröjningen fick koncentrera alla sina resurser till enbart de större vägarna. Så det är jävla skit egentligen att en hinner inte med. Har du varit med om något liknande? Aldrig. 79 började jag ploga, men sånt här har jag aldrig varit med om. Sopskyffel? Ja visst. Fastighetsägaren har inget annat. Det är nämligen så att han tror på renhållningsverket, men det gör inte vi. Ja, idag var det fötterna som gällde. Buss- och spårvagnstrafiken har legat ner hela dagen, så att gå har varit enda sättet att ta sig fram. Vilket inte alla begrep. Det där går ju inte. Nej, det går inte så bra. Måste du ut och köra nu då? Jag ringde till jobbet. De tyckte jag skulle ut och köra. Nej, de sa jag skulle gå, men jag är så lat. Jag orkar inte gå. Nej, men då får man väl nästan skylla sig själv. Det här verkar vara det bästa sättet att ta sig fram idag, va? Det enda sättet. Ja. Hur långt har du åkt då? Från Krokslätt, Mölndal. Det är en bra bit. Ja, men det gäller att ta sig fram när man måste ut. Också sjukvården drabbades hårt eftersom personal inte kunde ta sig till sina arbeten och ambulanserna körde fast i snön. Dessbättre verkar inga allvarligare saker ha hänt på grund av detta. Ja, nej, vi får ta och prioritera det som är det viktiga först då. Det får vi via LHC, så att vi tar det som är nödvändigt först. Sen får de andra transporterna komma senare. Trots att det i morse talades om katastrofläge så flöt det under omständigheterna, ska man väl tillägga, rätt hyfsat. De flesta tog eländet med fattning.